Jag heter Stella Kibona. Jag är från underbara Malmö. Jag är 32 år gammal och jag jobbar på Transdev som lokförare. Jag har jobbat som lokförare här i snart 4 år och trivs oerhört bra. Jag blev lokförare just för att jag tycker om att ta ansvar. Dessutom så blev jag faktiskt inspirerad av en tågvagn. Jag var kontrollant innan för G4S. Och jag minns den här tågvagnen när han öppnade dörren in till lokförarhytten. Och då sa det bara wow, det var verkligen så. Det var så mycket teknik och det var så mycket knappar. Och dessutom är jag en tjej som tycker om fart. Och då tänkte jag, det här vill jag nog prova, det är något nytt. Och vissa av er har säkert sett mig på den här fina dokusåpan Farmen då. Ja, jag hoppas jag inte skämt ut mig alldeles för mycket, men i alla fall. Idag är jag här för att presentera Greenspeed, som är för mig ett jättestort hjälpmedel när jag jobbar. Det är en del av företagets miljöarbete, smartkörning. Som lokförare på Transdev så följer jag strikta säkerhetsrutiner. Vi har även ett välutvecklat system för säkerhetsarbetet. Och i min roll som lokförare så använder jag ett hjälpmedel som ett stöd i arbetet för hållbar utveckling. Smartkörning guidar mig till en mer energieffektiv körstil och erbjuder bättre komfort till våra resenärer samt alla som jobbar ombord. Det är också ett stöd rent säkerhetsmässigt. Genom kilometerpositionen ser jag omedelbart var jag befinner mig. Dessutom framgår det tydligt i vänstra spalten om jag befinner mig på linjen eller driftplats. Vilket kan ha betydelse till exempel vid ATC-fel. På driftplatser där vi inte alltid har resandeutbyte så minskar vi riskerna att missa uppehållet. Med smartkörning kan vi spara mer än 10% av vår energiförbrukning. Visste ni att mellan Lund och Malmö, där kan vi faktiskt spara upp till hela 50%. Hur ofta tänker vi lokförare egentligen på miljön? Jo, vi tycker väl redan att vi är duktiga genom att vi kör våra eltåg. Men vi borde lära oss använda energin mer effektivt. Appen guidar mig på vissa sträckor till lägre hastighet. Det medför mindre acceleration och mindre hårda inbromsningar. Det är skonsamt för våra fordon och leder till minskat behov av underhåll. Om alla använder smartkörning kan vi faktiskt nå vårt mål. Och idag är målet satt på 2,5% av den totala energiförbrukningen. Kollegor, vad säger ni? Det ska väl inte vara så svårt att kunna ordna det, eller? Det känns bra så här på slutet av min arbetsdag. Jag vet i alla fall att jag har gjort vad jag har kunnat. Jag har kört våra scenarier på ett säkert sätt och tagit hänsyn till miljön på bästa vis. Och mina medarbetare, jo, de har haft en bättre arbetsmiljö dessutom. Jag går hem med ett grönt samvete. Gör du det?